ÖFK TV idag i värmen, sommaren, eller våren i alla fall, har kommit till Östersund. Härligt! Ja, om man gillar våren så är det väl fantastiskt. Men det är klart vi gör. Nej, vi gillar solen, det är kul. Ja. Kul att få komma in och köra lite ÖFK TV så man slipper stå inne hela dagen och jobba. Mm. Skönt att få jobba lite ute också. Vårkänslor? Ja, men där är väl va. Sprang en tävling igår, Sportgym Tour. Ja. Helt slut i kroppen, helt färdig. Så det är bra. Ja. Men det gick bra? Ja, det gick väl okej. Jag och Rafa var med från ÖFK. Dängde Rafa, så jag klarade det viktigaste. Okay. Jag tror jag fick stryk av vinnaren med typ 8 minuter eller något sånt där på en 9 km tävling. Så det betyder att han sprang en minut snabbare per kilometer än mig. Så man får ju en check vart man är rent fysiskt. För er som inte vet så ska ju faktiskt Bobo springa Ironman här senare. Så det är därför han tränar så där hårt. Det är inte för någon comeback. Nej, nej, nej. Ingen comeback på Bobo alltså. Ja, kanske som pojke eller något sånt där. Jag kanske ska gå in med domarna någon gång. Ja, varför inte? Och hålla i bollen på väg in eller något. Det skulle jag vilja se. Ja, jag med faktiskt. Ja. Ja, vi lämnar in ett önskemål om det. Ja, jag tror vi ska göra det. Det hade väl varit trevligt. Du, den här 9:e omgången i Allsvenskan känner jag helst att jag vill glömma. Nej, men jag tror man ska ta med sig. Men vad? Okej. Nu säger jag så här. ÖFK förlorar mot Hammarby med 0-4. Vi får kaptenen skadad, kaptenen Tom Pettersson skadad. Vad tar man med sig ifrån en sån här match? Ja, men man kan ta med sig en sak. Alltså, en person blir skadad, då är det ju någon i laget som måste ta tag i det och styra upp det. Hur ska vi formera oss nu till vi får 11-11? Och grejen är väl liksom, i vanliga fall de två stora ledarna vi har i laget som brukar ta tag i det där, det är väl Tom Pettersson och Ali Keita. Mm. Och båda saknades nu senast, och då är det liksom ett tomrum att fylla, och vi lyckades inte riktigt fylla det eftersom de lyckas göra mål på oss på direkten när Tom går ut, och tillfälligheter eller vad det är, så gör de mål på oss. Det är lätt att analysera, men då måste vi lära oss av det och kunna göra det på ett annat sätt. Och sen två gånger förlorar vi bollen egen plan halva ganska nära straffområdet. Och liksom folk skriker att andra gången, eller det tredje målet är det frispark, men det är också så här. Ibland kommer domarna missa det. Om det är frispark eller inte frispark. Men domarna är också mänskliga. Han kommer göra fel. Och tillåter man de situationerna hända många gånger så kommer man missa det någon gång. Och det här kanske var gången han missade om det skulle vara frispark. Men det gäller att spela smart i sådana situationer. Vi måste våga passa bollen till våra mittfältare där. Men vi måste också förvänta oss att de gör smarta beslut när de får bollen, och de fick lära sig att ja, men det här kanske inte var rätt beslut, eller så här ska jag tänka nästa gång, och sådana grejer. Och det kan vara livsviktigt nu mot Örebro, att helt plötsligt så tar man rätt beslut, och grejen är den att när Hammarby sätter så hög press som de gör, de släpper upp 6 stycken upp i banan, och det gör ju att då lämnar de ytor på andra ställen, och spelar man ur sig ur den där första pressen som vi gjorde någon gång, så skapar man lägen. Och då öppnas det upp ytor. Ja, men precis. Och liksom, vi vill ju det. Vi vill ju att lag ska pressa högt så att man får mer ytor om man lyckas slå det. Men det gäller ju att när vi inte lyckas spela förbi den första pressen så ska vi tappa bollen på ett smart ställe. Och inte så att de får en pass och sen är ett friläge. Och det är liksom, det är väl det vi måste lära oss att ta med oss, hur vi ska tänka och hur vi ska göra. Men hur som spelare då? Du har ju varit i de här situationerna själv. Hur tar man sig igenom det här som spelare och tar med sig de här viktiga sakerna men glömmer allt annat? Hur går det till? Nej, men det är fortfarande matcher man kommer ihåg. Så är det. Men man blir oftast mer revanschugen efter man får en sån här prestation 0-4 baken. Det är ingen som vill göra det eller tycker det är okej eller sådär, så det blir ju, ja, det är väl inte jättekul, och det är svårt att liksom analysera på direkten sådär, men det bästa sättet att få det att glömma är att göra en jättefantastisk prestation här på Jämt Kraft Arena och se till så Örebro får en väldigt jobbig hemresa. Jag tänkte, du var väl med då när ÖFK förlorade första året i Allsvenskan mot Sundsvall med 0-5 på bortaplan? Ja, det kommer jag inte ihåg. Han har lönt. Nej, men så är det liksom. Vi gjorde en jätte, men de gjorde ju några fantastiska mål, allt rullar på åt deras håll. Tyckte inte matchbilden såg ut som att de skulle vinna med 5-0 den matchen, men det är liksom så här, sånt händer i fotboll. Liksom, man kan även fast man är det bättre lag eller man har rätt
plan och saker händer i fotboll som man inte riktigt kan kontrollera och då blir det så här. Och, vi tog ju revansch på Sundsvall på hemmaplan sen. Men så är det. Det gäller ju liksom lära sig hela tiden. Men vad ska man göra rätt? Vad gjorde man rätt och vad gjorde man fel? Och vad kan man göra annorlunda för att optimera sina chanser att vinna nästa match? Och det är liksom det är så vi jobbar. Nu har vi haft lite snack med laget och han hade en annan sorts taktik genomgång nu igen. Att man kollar på, tror jag de satt och kollade på första halvtimmen och diskuterade vad vi gör och vad vi inte gör. Okay. Och så här. Och det kanske inte är någon taktik som man brukar göra. Men det kan vara bra att få den där genomgången av det för att liksom, så man kan släppa det där, jag gjorde fel. Det kanske inte var så fel. Konsekvenserna kanske blir mycket större än liksom beslutet du tog. Och liksom det gäller att vara lite ödmjuk inför situationen också och inse att ja, men, visst, jag gör fel, men det kanske inte var så jättestort. Och så där, så. Men det är bara att gratulera Hammarby. Nu gjorde en bättre match än oss, vann med 4-0. Nu ska vi se till så att vi vinner nästa match hemma mot Örebro. Bobo Solander där inför Örebro-matchen. Hemmamatch mot Örebro på måndag kväll 19.00 här på Jämtkraft Arena. Fortsätter det här vädret att skina över oss så blir det kortbrallor då, va? Ja, eller så blir det nollgradet då. Nej, men det är väl kul om vi får en varm fotbollsmatch, men vi är inte så bortskämda med det i Jämtlandsfotbollen. Så det fortsätter det här vädret så blir det fantastiskt. Då hoppas vi på fullsatt läktare och mycket folk som kommer till Hörnsparken. Nu går det rykten om att kanske Ian ska köra snacket som jag har gjort. Jag lockar tydligen inte tillräckligt mycket folk. Jag drar mina bästa skämt här på IFK-TV, så Ian kanske måste ta över det där. Men då är det en timme före avspark, så antingen är det jag eller så är det Ian som står där och går igenom lite upplägg inför matchen. På restaurang Hörnsparken, ni ser det här nere i bild där ni kan knappa in på datorn och gå in på hemsidan och beställa bord på restaurang Hörnsparken alltså. Var det något mer du ville säga idag eller? Nej, men vi gjorde väl en liten rolig grej där inne innan träningen sådär. Vi hade lite problem efter Kalmar-matchen. Vi hade väldigt många skitiga tröjor. Jag skickade dem till kemtvätt och så märkte vi att nej, men den här tröjan blev inte tillräckligt bra, eller hur? Ja. Vår kapten Tom Pettersson gillar att glidtackla. Glidtacklar man där det är grönt och brunt så blir tröjan lite skitig. Så istället för att han ska spela med en skitig tröja när vi har vårt vita borta ställe så tänkte jag, han får väl signa den här tröjan. Ja. Och sen auktionerar vi ut den och så kollar vi, kanske någon som vill ha Toms spelade matchtröja från Kalmar-matchen nu i år. Skitiga tröja dessutom. Ja, men den är lite, vi har tvättat den här på arenan, vi har kört den i kemtvätten så det är inte hans svett. Men det är lite gräsfläckar och lite jordfläckar och så, men vi lägger väl ut bilder och så får man gå in och försöka auktionera in den. Eller något sånt här roligt. Stålande. Du kanske kan hitta på något sånt här spännande. Ja, men jag ska fundera på det. Ja. Så ska vi nog hitta någonting där. Så går vi ut i våra kanaler och säger, nu har ni chansen. Precis. Hade bara en teaser. Ah, du är smart du. Jag försöker. Bra. Bobo Solander undertecknar alltså med ÖFK TV denna underbara fredag. Det är helg och vi väntar på match mot Örebro på måndag eftermiddag, på måndag kväll.